Larven äter bladet. Hönan äter larven. Men vem äter hönan? Kan det vara älgen? Nej, älgar är växtätare. Kan det vara du? Ja, det skulle det kunna vara. Många människor är allätare. Den här gången var det en räv. En räv är ett rovdjur som äter kött. Detta var ett exempel på en enkel näringskedja. Bladet äts av larven. Larven äts av hönan. Hönan äts av räven.